Välkommen! Idag vi har ett program som heter Migrationsminnes. Migrationsminnes idag, vi pratar lite om hur jag har flyttat som familj från Somalia till Sverige. Vad tvingas oss att lämna vår husen från Somalia och springa på väg till Sverige. Så jag lite pratar om den berättelse. Bredvid mig sitter min dotter som heter Maria. Maria var ansvar vår migration. Vilken sak? Jag måste förklara för ni varför vi har flyttat. Det är en stor, lång berättelse, men jag kommer att göra lite att berätta för dig, att berätta om den sak. När jag tittade på min dotters ögon, jag kunde inte hitta den ljusa glöd som alltid värmde mitt hjärta. Så en dag när jag tittade på hennes ögonen, Maria, det var inget ljus som alltid värmde mitt hjärta och mitt hjärta. Sen, vad händer? De grumlas av ett tecken av rädsla som förnekade dem att spola ut sina vanliga leenden av glädje och njutning. Då insåg jag att jag inte kunde hålla min familj mitt i krig. Där raketer landade var som helst på hela bostadshus. Som jag packade och åkte till skogen på jakt efter en säker plats där Maria och resten av oss skulle hitta en. Det var andra dagen av striderna och samtliga affärsområden och transportrörelser har stoppats, vilket gör det svårt att lämna där branden hade fångat dig. So that is how we have migrated. Det är hur vi har flyttat från vår huvudstad i Somalia, Mogadishu. När jag har tittat Marias ögonen, jag blev röd att stanna längre där. Så jag bestämde, och min fru och jag har bestämt tillsammans att flytta. Därför att rockets, de landade utan diskriminerare, ingenting. Så när jag var på väg, jag tänkte så mycket om varför kriget händer i Somalia eller i hela världen. Especially Somalia. I krig, mark i öst, de kämpar ett smutsigt krig. Men i skogen av Fort Vivlan, deras barn dör ut. Är de ledare för en nation? Eller är de mördare i en nation? Är politik en skuld för att gömma sig från döden? Eller är det en licens att döda oskyldiga? I ögonen på rädsla, chock är gnistan. När ögonen är rädsla, så den sak som glimmar inne är gnistan. Det chock är gnistan. Så när alla familjer var på väg till en säker plats så vi kan bo, min lilla dotter, yngre än Maria,
hon heter Horia. Hon tappat hennes docka. Hon gråtet. Hon sa till mig, Daddy, vad är min docka? Jag pratade med henne. Jag sa, dockan har lämnat. Vi har lämnat dockan i hem. Hon sa, varför du har lämnat min sak i hem? Sen jag förklarade till henne att vi hade kriget. Sen vi var bråttom. Kan inte vänta längre att samla alla saker. Sen vi flyttade. Sen hon gråt. Kan inte förstå varför vi glömde eller lämnade hennes dockor och sina dockor. Så Maria lite förklarar vad hände den dagen när Horia gråtet att få eller hitta hennes docka. Vad Horia sa. Kan du förklara lite för oss, Maria? Hon sa, det där är faktiskt min favoritdocka, jag vill ha den ut. Då sa pappa, det går inte, jag har inte ens med oss alla kläderna eller något sånt. Och sen så sa Horia, pappa, då sa jag, vad betyder krig? Och då sa pappa, när man skjuter pistol på någon. Och så sa hon, vad betyder pistol? Då sa han, det är någonting som ligger i pistolen. Och sen så skjuter man på armen något och sen kommer den igenom armen. Och sen så såg jag att de pratade om krig och sånt. Och då frågade jag pappa, vad gör det ont om man skjuter någon på pistolen i armen? Och då sa han, ja, det är jätteont. Man kan nästan dö av pistolen. Mm. Ja, tack Maria. Men när vi kom till flyktinglägren, livet var komplicerat. Blev svårt för oss att leva. Därför att vi hade inte hopp att hitta någon land som kan acceptera oss som refugees och invandrare. Så vad händer i flyktinglägren? Jag sa, om jag bor idag, jag bara försöka att läsa lite diktum för dig som jag har skrivit denna dagen när jag var flyttad till Sverige. Så när vi var på väg att hitta plats som vi kan få lite säker, jag har skrivit den diktum. Jag sa, om jag bor idag, jag känner kalla. Indoor, if I stay indoor, jag känner kalla. It's very cold. Jag känner mig kall och ganska oslit. Ute i staden, marknaden, allt är dyrt. If I go out in the market, everything is expensive. Och ganska dyr, min sjuka pocket gråter. My pocket will cry because the items I see in the market are very expensive. If I stay indoor, it is very cold. If I go outside, everything is expensive. This is the feelings of a refugee. Om jag ut på vägarna bara för att synen se, misery hittar mig någonstans. Om jag går ut på vägarna, if I go out in the way or in the roads, bara för att se, just to sight see, vad händer? Misery, jag vet inte vad betyder på svenska misery, men jag just fortsätter att den ordet misery. Misery hittar mig någonstans. Misery finds me somewhere. If I go out, misery finds me somewhere. Polisen kommer att sätta kedjor på mig. They just put me on chains. The police. Jag har ingen kipanda eller ID. Jag har inget pappren
som jag kan identifiera mig själv. Nothing I can identify myself. Jag är en somalisk flykting. I am a Somali refugee. Min status kan inte skydda mig. Min status kan inte skydda mig, kan inte protect. Om jag ställer in min favorite radio, if I just tune the radio, war grabs, nyheter i rubrik. Stor rubrik som jag fick höra är kriget från vårt land. Så även om jag lyssnar på radio, jag kan hitta ingenting som jag kan leva lugnt. Nothing I can live with peace. Because if I tune the radio, I will see something bad. War comes out. Wranglers, frontless conference. If they have meetings, then wranglers, that is confusion, takes over in the meeting, the Somali politicians. When I am in the refugee camp and try to listen to the radio, I always hear something bad because the conference is dominated by differences and conflicts. Ingen fred in motherland. There's no peace in the motherland. Ingen glädje i värdnationen. In the host nation that we are now a refugee, even in that place, there's no enjoyment. There's no, it's relative safety, but you cannot continue living like that, where you cannot go out, nor can stay indoors, and nor can even listen to the radio because you will hear some bad news all the time. So it was really a very difficult situation to be a refugee getting out of his country, especially Somalia. Ett sätt är ute. The only thing that vidarebosättning. Ett sätt är ute vidarebosättning. The only thing is to get out and get resettlement. Would you sponsor me? Would anybody come to sponsor me? That is the only hope the refugees have. And that is what we have all gone through when we're coming to Sweden or to other countries of the world. It is a pain that every Somali has gone through because he has witnessed a situation where he cannot do anything, whether he stays or whether he lives, walks in the streets. That the only hope he had or she had was to get resettlement. And you know resettlement is not easy. Europe has closed all the doors to the refugees and immigrants, and it's quite difficult for anyone to get out of that situation. But fortunately, some of them made safely to a safe place and a safe haven, as we are now. And I'm very happy today to at least tell the story of my migration memories when I saw the eyes of my daughter and saw that the glow in her eyes was missing and the rockets were coming, and I started leaving and running away from war. That was 2007. It's now 5 years. Maria was almost about 7 years, maybe 6 years at that time. And it was difficult for her to accept that situation. And then we left. Today, hon bor i Braås idag. Hon går till skolan och hon är 4. Hon kan läsa och skriva i svenska. Hon kan berätta sina berättelser. Hur hon kom till Sverige. Så hon har mycket fred nu. Hon är glad. Så vi säger tackar till Sverige, regeringen och människor som har gav till oss en plats som vi kan bo i fred. That is the first part of the migration memory stories. And I hope that we can continue for a while. So what happened? Vad hände sen? I just left without my family in the beginning, and my family reunited with me after
almost 2 years. You can imagine the pain I have been going through to live alone. Jag har lämnat utan min familj. Jag kom till Sverige ensam. Så det var så svårt för mig att leva ensam. Därför att jag saknade min familj. Sen, vad hände? Jag har skrivit så mycket om migrationsminnes. Om min familj. Först, jag också samlade berättelser från många immigranter som bor i Sverige, speciellt Kronoberg. Men idag bara jag pratar om min historia, om min berättelse, om min familj. Nu vi har somalier som kommer till Sverige för att återförenas med sina familjer som bor i Kronoberg och hela Sverige. Så vi vet, jag som person, jag vet vilka ont de går igenom. Vad känner de i deras hjärta? Så jag vet alla problem som de känner. Därför att när jag var här ensam, jag skrev lite poesi till min dotter Maria och Horia som bor i Addis den dagen. Jag bodde i Göteborg när jag skrev den dikten. De väntar till stund att återförenas med mig i Sverige. De väntade den dagen. Jag började med när tät grips av känslor av ensamhet. Ingenting lugnar bättre än ett barns ögon. De symboliserar bilder av kärlek. Fångad i en ram av romantiska lycka. En titta på mina döttrar ögon. Quietness, lugn, gav till mig lugn min själ. Leverna mig från smärtan av svagskildet, avskildet. Skyddande mitt hjärta med ett taket av frihet. Men gnistan är död djupt i deras ögon. The glow is dead inside their eyes. Because when I look at the eyes of my children, they gives me peace. And that is how I feel calm. But the glow which I see in their eyes is dead inside their eyes. Men gnistan är död djupt i deras ögon. Varför? Som mina ögon möts bara deras i ett porträtt. För mina ögon träffas deras ögon bara i porträtt. Bilder. Bilder hängde i mitt rum. Så när jag tittar på dem, jag ser glimmer. But the glimmer I see and the glow I see is just a picture. So that is the memories. I always remembered my children, and when I put them on I looked at them, when the picture is hanging on my room, when I looked at them, it was only a glow that was dead inside their eyes because they were only pictures. Then what kind of life does such a parent have? Is a life of feeling something you miss, deeply painful, and all these things. So I can identify myself now as those parents who are waiting for their children and who have been missing their children for quite a long time. But we say thank you to the government of Sweden and to the other authorities who have allowed the Somalis to reunite with their families and to come here and to give them protection and life once again. That is how I can conclude my story today. And I hope in our coming stories we will continue about how the coming families will be welcomed in Kronoberg, especially in Sweden. Vi har gjort en utställning
välkommen inställning. Kommer från, börjar från Mogadishu, Nairobi till Växjö. Så den utställning, we can show it in the Kulturparken, and the Kulturparken will hold that exhibition for the families who have come from all the way Mogadishu or maybe Somalia, wherever it is, then to Kenyan refugee camp, and from Kenyan refugee camp to Småland, especially in Kronoberg and particularly in Växjö. So we have collected the pictures, and we have collected the stories, and we have collected everything. We have written the texts, and the Kulturparken would be very glad to present and to show that utställning. And I hope that many people, when they come and visit us at the Kulturparken, at the utställning room, they will be very happy. And that may probably take in November, in the first week of November. And the Kulturparken chief, project leader for utställning, Bertil, BB I call him, Mr. Bertil will be in charge, and I will be also part of the utställning team. And I hope that it will be very nice that you will come and at least see it. In our next meeting or in the next program, maybe Kulturparken will also come and talk about the utställning. And until then, I would like to leave you in peace and thank you for watching. Tack så mycket.